Ja, men jag har gjort det förut. Vad säger så? Bra där, bra! Adam, vänt till. Mycket bra till. Vinda Rasmus! Där, perfekt! Ja,
det mer. Jo, han är mer. Ja. Vänd upp, vänd upp. Jag var hoppig. Nej. Johan är mer. Ja, ja. Adam. Bra kör. Bra kör. Ja, sätt forward sitt mer. Ha din fred, ha din. Ja. Erik! Mycket enklare! Stå still! Nej, vinden! Nej, vinden! Nej! Hej, Adam, Adam, Adam! Inspelandet! Ja, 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 ja! Här är det, vi tankar i bättre! Kom igen! Johan! Kör! Ja, okej.
Erik! Max! Kom med!
Nej, det skrev du inte. Då skrev jag, jaha, tack. Vem är det? Vänta! Stopp! Det är någon som skrev av dig! Vad kom det i filen? Vem! Kom igen! Gå Asken! Gå Asken! Gå Asken! Gå Asken! Bra, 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 bra! Gå Asken! Framman! Utmana! Erik! Släpp den och gå! Gå, bra Asken! Vi måler! Hej! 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 H
Ja, ich bin schon.
Håll upp! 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 Håll upp!
Bakom! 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 Det är jag som säger åt honom, grabbar! Det är mitt beslut! Bra, Kalle! Bra, Erik! Det är mitt beslut, grabbar! Direkt! Vad fan håller han på med?
Kom igen nu, Stockan! Kom igen!
Axel bakom backlinjen! Bakom backlinjen! Du kan inte bli oss!
Jan! Jan Maxi! Bravo, Maxi! Jan! Ja. Ja.